Men så att jag valde faktiskt att ta med någonting som varken är öl eller vin. Så jag har med mig en torr cider och ett starkvin. Faktiskt. Prova på lite annorlunda grejer. Okej, vad tycker du passar bäst med vad? Precis. Precis. Och det här första glaset då, det som ni har till vänster, där har vi en äppelcider från Sverige som då är torr. Och det är en sån här jättebra matprodukt eller en dryck som man kan ha till mat. Vi glömmer ofta den torra cidern. Vi är duktiga på att dricka öl till mat, men just torr cider glömmer vi ofta. Och vi har så mycket fina äpplen i Sverige. Mm. Så det här är en av de bästa produkter liksom vi har i Sverige när vi gör det själv faktiskt. Man har väl god tunna svampdumplingar tycker jag. Det är jättehärligt. Och så blir det så här äppligt och det är smakrikt. Och det finns en liten sötma i, men det är inte den här... Vi tänker ju på de här ofta äppel och päronsider man ställer in på krogen som är jättesöta. Så det är det inte. Och den är gjord på samma sätt som man gör champagne. Vilket också är lite kul. Det måste man inte göra, men då gör man så att vadå, man... Dubbeljäst? Ja, så att man har först jäst den på ståltank. Och sen så har man då jäst den igen på flaska. Så man har buteljerat den och så har man tillsatt lite jäst igen så att man får då bubblorna. För då skapas det bubblor och då har vi liksom bubblorna kommer då från alkohol. Och den är helt svensk producerad. Ja, det är den. Är det bra fjong i korken också? Nej, det var det inte alls. Det var skitsvårt att få ut den faktiskt. Men det är också så här, det finns ju lite, vi pratar just om det, det finns lite sötma i den fortfarande och då kan det vara svårt att få ut den. Så man kan behöva lite hjälp och ha en extra produkt hemma. Så man inte sitter hemma så får man inte upp den så man inte dricker. Jag älskar äppelprodukter, men den är helt jättebra. Jag gillar den är sötare, som du säger. Det passar ju till maten. Man behöver inte alltid ha det syrliga som försvinner. Liksom. Det är något som höjer och hänger med liksom. Och det var väldigt mycket äppelsmak i den här. Ja, den är den var jättegod. Bra. Och just också faktiskt när vi har en del umami i maträtter som vi får i asiatisk mat, då kan det ibland med vin krocka och bli metalliskt. Och det är jätteobehagligt. Och då är det bra, då kan den här sötman rädda upp det ibland. Mm. Så det är trevligt. Så hade du sherry, sen har jag sherry, och det här är ju en riktig hjärteprodukt.